Ja, men det var då han hörde av sig, Nils-Olof Dahlström, som kommer från Habo, uppväxt i Huskvarna och medlem en gång i tiden i Engarts orkester. Engarts orkester som vi förknippar så väl med framförallt Bernt Engart, men också med Agneta Fältskog. Det var då du räddade mig lite där, för jag sa att vi får problem i morgondagens replokaler, och så tänkte du att lite nostalgi skadar aldrig. Nej, just det. Du verkade lite sådär ute på hal is. Ja, alltså lite så ställd blir man när en hel halvtimme försvinner utan vidare. Sådär. Men det löste vi fint. Vad vi ska prata om ungefär 20 minuter här, det är om just bandet som startade, vilket år då? 63-64 någon gång. Och varför startade vi bandet? Ja, det var Bernt som var den drivande kraften. Det var ju först ett storband, sen minskade det ner successivt till 8 och sen så blev vi 6-7 stycken till slut. Ja. Kommer du ihåg första gången du såg grabbarna i ögonen och lirade tillsammans och spelade samma låt? Typ? Ja, det var ju en jättestor grej för mig, för jag och Tom och Conny, vi var väl yngst i gänget. Vi var ju 4-6 år yngre än de andra, så att vi små pojkar fick vara med dem, det var ju enormt. Hur gammal var du då? Ungefär? 16-17. I ett etablerat band? Ja, det kan man säga. Och då spelade du? Saxofon. Saxen och trumpeten, rätt viktiga i bandet. Framförallt när man går tillbaka lite grann i historien. Idag är det ju inte så mycket blås med, tyvärr, kan man säga. Men det saknar man ju emellanåt. Hur var det med Telstars på den tiden? Det var ju också en sån där band som byggde mycket på blås. Ja, det var jättefint. Vi fick ju äran vid något tillfälle att spela, non-stop musik på Rigoletto med dem. Och Ingmar Nordströms och de här grabbarna. Det var stora saker. Var det flera scener då som ni... Ja, det var någon lite grann bredvid, men nu pratar vi om 45-50 år tillbaka i tiden, så det är inte alltid man kommer ihåg allt så där rent. Det är lite dimmigt så. Liksom. Du, vi ska göra så här redan i starten av vårt samtal, du och jag här, spela någonting som gör oss väldigt nostalgiska, i alla fall vi som är lite äldre. Vi kan väl säga lite grann också om att den här inspelningen som jag gjorde, där är ju amatörmässigt och gjort också då för 45-50 år sedan, så att det är under de premisserna, så hoppas du har lite förståelse för detta. Ja, vi ska prata mer om själva inspelningen, men vi säger framförallt, här är hon, Agneta Fältskog, någon gång i mitten på 60-talet, eller hur? 67 tror jag. När var det så skönt som då? När var det så skönt som då? Kanske det var när du var här. Kanske det var Det var en väldigt kort låt den här, När var det så skönt? Ja. 1:35 någonting. Det var väl kortaste laget, men det var vad vi fick ihop då. Ja, det är väl knappt så att en danslåt ska vara så kort ens, tror jag. Nej, det är gränsfall. Ja, gränsfall. Men du, vi pratade under tiden här, undrar vem som har gjort den här låten? Jag är lite tveksam, men vi ska diskutera det, för bandet ska träffas här nu framåt. Och det kan vara Agneta som har skrivit den också, men jag är lite osäker. Och det kan vara några utav killarna som har skrivit texten, men låt mig återkomma till det. Ja. Och den här inspelningen gjordes då 1967 ungefär? Ja. Var någonstans? I Huskvarna, sporthallen där, så hade man en musiksal
Så det var inne i den vi repade emellanåt i den, antingen i Folkets hus eller där. Och så gjorde vi en inspelning där också. Men det är ju hyfsat bra inspelning, bra sound då. Vi fick lite hjälp fick vi göra med, så vi var inte helt själva. Men det är hyfsat, det är det. Vad känner du när du hör det här? Jag menar, den här plattan har du ju hemma i och för sig och hört den några gånger. Får du någon skön känsla eller? Ja, lite grann. Absolut. Det känns ju, och man kommer tillbaka i tankarna lite grann vad som hände då och vad som var. Absolut. Hur mycket turnerande var det för Bernt Engerts orkester tillsammans med just Agneta Fältskog? Ja, då var det, hon slog ju igenom sen sent 67, vid årsskiftet 67-68. Så 68 så spelade vi på heltid i dryga halva året allihopa och få runt i Sverige. Östersund, Sundsvall, Lövik, Gävle och mycket nere i dessa trakter också. Och det kunde vara att det var vardagskvällar och det var helgkvällar? Ja, och ibland var det ju 2 kortare spelningar på samma dag. Och då var du inte så gammal sådär? Nej, vad var jag, 68, det är 20 år. Ja, det var nätt och jämnt att komma in på ställena som du spelade på. Ja, det var gränsfall emellanåt. Ja. Och saxofon, det sa vi förut, var ditt huvudinstrument i det här läget. Ja. Saknar du tiden? Jag saknar inte överhuvudtaget, för jag har spelat lite andra orkestrar också. Ja. Och när jag slutade, jag tror jag slutade 77 eller 78, då tog jag inte ett instrument på 20 år efter det. För du hade fått så mycket? Jag har fått nog överhuvudtaget. Ja. Så att vad var det du hade fått nog om? Ja, det var ju, alltså, många tycker att det är trevligt att spela och allting, det är det ju. Men det är mycket annat jobb med resor, plocka upp, plocka ner, hålla på till 2 på natten och sen så plocka ihop grejer och sen åka hem. Det är jobbigt i längden och sliter, så man tröttnar på alltihopa. Mm. Det finns ett helt gäng med Björkman-grabbar i den här upplagan av Engerts orkester. Vilka var det? Det är ju Putte Björkman var ju med då efter Bernt hade slutat. Och han är ju bror till Ove, eller Jan Ove som man kallar sig nu, Björkman. Och sen är det deras kusin Olle Björkman. Och Putte lirar trumpet och kusinen Olle gitarr och trummisen Ove Björkman då. Ja, och Ove sjunger också. Där hittar vi också alt- och barytonsaxofonisten Tom Edberg. Jajamän, gammal kompis, vi har varit ihop sedan 5:an. Ja. Som också skrev mycket av arrangemangen här. Ja, på den här skivan har han skrivit allihopa, tror jag. Dessutom då du själv på tenorsax där. Ska vi lyssna på ytterligare en låt? Vi har ju Conny Svensson också på bas som vi inte får glömma bort. Förlåt mig. Självklart. Ingenting musicerande med den här konstellationen alls idag, eller? Nej, inte alls. Men vi träffas och umgås. Vi träffades första gången för något år sedan efter 45 år som vi såg senast. Hur var det? Ja, efter en träff eller någonting så kände vi varandra precis som det var igår. Ja. Ska ni träffas nu igen då alltså? Ja, vi ska träffas om någon vecka igen. Så då, vi träffas en gång i månaden ungefär och käkar lite lunch och snackar lite nostalgi och försöker hitta på något. Vi har varit på Fabriksmuseet i Huskvarna och vi ska Radiomuseet och lite sådana här saker. Och titta och träffas och köta. Men ingen Agneta Fältskog än så länge i det gänget? Nej, inte ännu. Man vet aldrig. Är det så att ni haft någon kontakt sen ni slutade lira här? Lite grann. Alltså Tom vet jag har lite kontakt emellanåt och jag har ju skickat den här skivan till henne faktiskt. Också. Men inget svar direkt sådär? Nej, ingenting sånt. Nej. Ska vi lyssna på en låt som heter För ung? Heter det så? Ja. Men vad är det för låt? Det är en gammal 40-50-tals låt som vi har gjort om lite grann och det är ju Ove som sjunger där också.
Ja, så det var så han ville ha slutet, Tom Edberg. Ja, det stämmer det. Var det någon vidare slut egentligen på den fina låten? Ja, jag tycker väl att den var helt okej. Jag undrar om Tom Edberg hade skrivit samma slut idag. Nej, jag tror inte det. Det är möjligt att inte han gjort med. Det var ju gamla klassiska Too Young. Ja, stämmer. Som många artister har spelat in. Nat King Cole bland annat. Gjort den. Men då sjöng man För ung istället. Ja, just det. Ja. Och det var Ove Björkman som sjöng i bandet Bernt Engerts orkester med Agneta Fältskog. Nu var Agneta inte med på den här inspelningen, ska vi tillägga här. Men Inte just den här nej, låten. Inte den här låten, nej. Nej. Men det var trumslagen som fick sjunga det Ja. istället. Ja. Får blanda upp det lite grann. Ja, alltså den givna frågan är, men var är då Bernt själv i det här sammanhanget, i de här inspelningarna? Bernt slutade då något halvår tidigare, tyvärr. Och han började med, var det Hamiltons eller Highlanders eller något sånt där. Det var en dansgäng som han gick till Okej. då och slutade. Och då kom Putte Björkman in som ersättare. Ja. Fantastiskt det. Att det går att få så bra ljud i alla fall med bara på mikrofoner sådär. Ja, det är rätt skoj och så med den tidsskillnaden som det är också så får man vara nöjd. Ja. Det vill säga alltså för den nytillkomne, mitten på 60-talet så bildades bandet Bernt Engers orkester och då var det Agneta, den nummer 1 som var med i början där. Vem var hon då? Då var det inte Fältskog det handlar om. Nej, hon hette Agneta Di Silva från början. Jaha. När hon kom till orkestern. Och hon sjöng ju först och vi hade ju en resa ner till Tyskland. Vi spelade på en amerikansk bas där nere i en månads tid. Och när vi kom hem där så hade hon förmodligen tröttnat lite grann på det och ville sluta. Och då gällde det att hitta en ny ersättare. Frågan är vad det var hon hade tröttnat på. Var det er eller? Ja, det kan inte vara så kul med unga killar i den åldern med Men deras jargong. Å andra sidan så är hon gift med en av gubbarna i bandet idag. Ja, hon får skylla sig lite grann själv. Ja, så riktigt så sur var hon inte på det utan att det var en som funkade i alla fall. Ja, Ja. det var. Sjunger hon idag? Nej, nu hör min tvekan. Jag vet inte riktigt. Men jag tror inte något professionellt eller någonting sånt. Nej. Absolut inte. Nej. Och sen kom då Agneta 2 med Agneta Fältskog. Ja. Kommer du ihåg första tillfället när hon var med? Minns du hur det var eller? Ja, det var en spelning som vi hade nere i Karlshamn. Jag tror det var till och med den 17/9/66. 17 september 66. Ja. Första spelningen med Agneta Fältskog. Karlshamns Folkets park. Då var det första spelningen då Agneta var med. Hur fick ni tag på henne då? Vi umgicks ju lite grann i kretsar och åkte bil ihop och sjöng lite stämsång. Inte jag så mycket men alla andra. Ja. Och hon var med, det var en tjejtrio. Hon var ute med och sjöng lite grann. Och vi hade gemensamma spelningar ute på lite företagsfester och allting sånt. Och då kom tanken att vi måste ju ha en ny sångerska och då frågade vi Agneta. Ja, det var ju väldigt smidigt med en tjej med samma namn också. Fantastiskt för oss smålänningar. Samma affisch, bara ett nytt foto, klistra över det tidigare och så står det med Agneta också, Engerts med Agneta. Ja, men du stavade den första Agneta med TH också? Nej. Agneta, stavningen är ju den vanliga stavningen för den första Agneta, men det fick gå förbi. Det fick gå förbi, ja. Just det. Ja, det fick hon ordna till sen. Hon har ju en annan stavning och hon klarar väl av att föra upp det nu. Ja, just det. Spännande liv alltså. Repet och repetitionslokalen för er, det var Folkets hus i Huskvarna? Ja, det var i huvudsak där. Var det, men även lite grann i musiksalen där vid Huskvarna sporthall. Där ni gjorde den här inspelningen. Ja. Finns en låt som heter Jag var så kär, men så skulle låten inte hetat egentligen, eller? Nej, när Agneta spelade in det så var det ju en singel och då var det så då blandade skivbolaget ihop titlarna så att egentligen skulle den här låten heta Du bara du. Men när den kom ut så var det Jag var så kär och det fick ju bli så. Oj, men funkade det med den titeln på den låten? Det gjorde det. Jag tror att Du bara du skulle vara bättre. Det säger men du? Vi kanske kan höra. Ja, så du kallar den för Du bara du egentligen? Nej, det är så länge sedan och så att det Jag var så kär. Det sitter i nu. Ja, vi lyssnar. Säg, kan du förlåta mina hårda ord?
var jag din och allt var så bra. En gång var jag lycklig, det var då jag tillhörde dig. Men nu så går jag ensam på de platser där vi var, vi två. Och nu först förstår jag att det var ett misstag av mig. För det är du, bara du, som framför mig står, vart än jag går. Ja, nu först förstår jag att det var ett misstag av mig. För det är du, bara du, som framför mig står, vart än jag går. Vart än jag går. Ja, då i egentligen Du, bara du, men Jag var så kär fick den ju heta sen när den kom ut på platta där på riktigt. Den här inspelningen alltså gjord i musiksalen Huskvarna teater eller Huskvarna sporthall 1967 ungefär. Ja. Och det hände en liten sak mitt i låten där. Det svängde till lite plötsligt. Vad var det här för någonting? Ja, det var väl Tom som har skrivit det här som tyckte att det borde lättas upp lite grann emellanåt. Och vi tyckte det var jättefint och allting sånt, men när det gjordes skivinspelning så var det väl inte så populärt. Inte alls, förstår jag. Och danspubliken, hur reagerar de när det går i dubbeltempo helt plötsligt där? Ja, de blev väl lite förvånade. Ja. Det här är annars musiker som fortfarande spelar. Putte Björkman är inte kvar i livet. Nej. Resten av den här orkestern som var på den här inspelningen, ska vi tillägga nu då, är ju fortfarande med i matchen här. Absolut. Och en del av dem spelar fortfarande. Ja. Du sa att Ove Björkman, trumslagaren, han är oboist idag. Ja. Vad gör du själv? Jag har blivit nyligen pensionär. Även om det var några år tidigare än åldern infallit. Så Ja, är det. valde det. Ja, När vi absolut. andra funderar på om vi måste jobba till 70. Ja, just det. Ja, det är en fantastisk förmån att kunna ha det som man har nu. Ja. Vad har du pysslat med i yrkeslivet då? Jag har jobbat på Fagerhult i 36 år och slutade där som vd för det svenska säljbolaget. Belysning handlar det om där. Ja, jag går och tittar i taket överallt. Du tittar inte här inne, för här har vi inte gjort någonting sedan 1982. Nej, men vi ska ju flytta, hörde jag. Nu ska vi flytta och få ny belysning där borta, absolut. Hur mycket saxofon blir det då för dig? Senare tid har det blivit lite grann. Jag sa ju att jag höll ju upp i 20 år. Men sen har jag köpt ett digitalpiano. Han sitter och plinkar och tar lite treklanger med vänsterhanden och lite melodi med höger. Och sen så har jag investerat i ett par nya saxar. För den gamla Selmer-saxen, den måste jag renovera för att den ska fungera. Men du har kvar den? Absolut. Jag menar det. En försilvrad sak. Ja. Du, tack för att du kom hit, Nils-Olof Dahlström från Engarts orkester med Agneta Fältskog. Mycket, mycket bussigt av dig och framförallt roligt att du var här. Tack. Tack. P4 Jönköping, Sveriges Radio.